All right allihopa, idag tänkte jag att Arnold skulle få bestämma lite vad jag ska göra idag på en dag. Den här konungen är då en höna som jag födde upp ur ett citrusgrossägg. Det låter helt sjukt kanske, men många av er kanske sett videon jag gjorde för ungefär ett år sedan. Jag köpte butiksägg från Ica, Coop och Citygross. Jag la en maskin som var där i 21 dagar. Jag tror jag hade 26 ägg. Ett av de äggen blev en kyckling. Nej. Och det är den här rackan från Citygross. Vet du många tycker jag säger Citygross fel? Man säger Citygross och grejer. Tycker du jag säger? Nej, det är alltså Citygross. Jag sitter gross, eller? Så det jag kommer göra idag är att jag kommer lägga upp tre olika lappar och så kommer jag skriva grejer som jag ska göra på de här tre olika lapparna. Det kan vara till exempel, typ nu ska jag käka frukost, och vad ska jag äta det frukost? Gröt, äggmackor eller fucking, vad vet jag, random grejer liksom. Så kommer jag lägga upp tre lappar och Arnold älskar ju majs och de andra hönsen också, de älskar majs. Så jag kommer lägga upp lite majskorn på varje lapp. Den lappen Arnold går till, det ska jag göra. Och det kommer vara andra grejer också, typ vad jag ska köra på gymmet och så vidare då. Du din rackare, du kommer få bestämma då. Det är många som undrar ifall jag har kvar Arnold. Och Arnold är kvar, jävligt skitig just nu. Vart ute och snurrar runt i... Sket du nu precis? Nej. Ute och snurrar runt i jorden och grejer och allt möjligt. Det är jävligt inte värre, 10 grader varmt och så vidare. Jag har ingen aning om hur det kommer bli. Alltså verkligen ingen aning. Men det är många som har skrivit att fan, vi har inte sett hur kycklingarna mår. Eller kycklingar, det är inte ens kycklingar, det är höns. Det var länge sedan jag var med dem i videos och... Idag är de med hela dagen, tänker jag. I alla fall du, Arnold. Det är så jävla sjukt att den heter Arnold. Det är en höna. Alltså, det är sjukt att liksom killnamn. Fattar du? Men jag visste, jag trodde du skulle vara en tupp i början. Jag vet inte varför jag trodde det. Jag vet inte vad jag tänkte med. Glöm inte att tumma upp det här klippet. Ni får jättegärna prenumerera och skriva om ni vill ha typ en till av sån här video. Så kanske vi kan lösa det. För nu är det faktiskt dags för frukost. Jag tänker att vi rullar ner. Arnold får bestämma vad vi ska äta till frulle. Och jag är jävligt taggad på det. Är du taggad, kingen? Så Arnold står där just nu, som ni ser. Om du inte ser det, men jag har majs. Så jag tänker, jag har tre stycken majs. Lägger ett majs där. En majs där och en där. Och det som Arnold först tar. Dit Arnold går först, det ska jag göra. Så det kan vara, där är frukost då. Det kan bli kanelbullar, gröt och protein. Alltså då är det proteinpulver helt enkelt. Och, eller ägg plus kaviarmacka. Den är jag mest sugen på, tror jag. Jag käkar gröt och protein typ varje dag. Men alltså ägg och en kaviarmacka. Alltså en rostmacka. Det är fucking nice alltså. Kolla här. Nej, den är blåst iväg. Shit, nej. Åh oh, nej, konungen kommer nu. Oh no, oh no, oh no. Oh no. Vad blir det? Vad blir det? Vad blir det? Ah, det är kanelbullar! Ja, ah, det är kanelbullar. Okej, okej. Hon stod ändå där och funderade lite, eller hur? Och bara så här, vad ska jag välja liksom? Då tänker jag väl att jag rullar in och gör lite frukost. Det är, alltså, det är alltså frukost. Kanelbullar. Det stod inte många, tycker jag. Alltså, det är det. Jag vill ju ha... Alltså, är de här bra, eller? Aldrig testa med. Frysta. Känns det? De funkar. Ja, du ser typ. Okej. Okay. Hur många ska man köra? Typ tre eller? Ta fyra så kan jag ta en. Vi kör med mikro, vad tänker jag. Ska vi se här, vi kan ju kolla också. Jag tror alla höns har lagt ägg idag. Så här skriver vi då datum alltid på alla ägg. Så jag vet inte, vad är det för datum idag? 13 va? Är det 12? 13. Nej, det är 13. Så här är 12. 12, 12. Vi har inte skrivit någon datum på dem än. Alla höns har ju lagt ägg idag. Men alltså kolla, det här, vi har olika färger på alla ägg. Det är ändå sjukt att alla höns vi behöll blev... Eller alla kycklingar vi behöll blev höns. Ingen blev tupp, det är sjukt. Arnold lägger de vita äggen, vet jag. Sen vet... Åh, jävlar. Sen har inte jag så jävla bra koll på vem som lägger de andra. Men jag säger bara det, om det är någon som behöver ett ägg och vill ha lite roliga färger, hör av er. Jag finns här. För jag käkar fan inte upp dem här. Eller jo. Ibland, men det är bara jag som äter ägg här hemma. Frukosten är klar. Smarrigt, smarrigt. Fuck alltså, jag var sugen på kaviarmackan alltså. Säger du kaviar eller kaviar? Kaviar. Kaviar, ja men det är bra, det är bra. That säger ju kaviar. Alltså jag kan säga kaviar på skämt liksom. Förstår du vad jag menar? Men det är ju som folk som säger kex. Ja, kex. Som säger lakris också. Ja, lakris. What the fuck bro? De här var rätt ajt. Jävla länge sedan jag började käka en knäbulle. Vi får se. Hur det går, vad som händer idag. Vi har lite andra roliga, spännande grejer på lapparna också. Jag vill ändå skriva ner lite roliga grejer man kan göra, men det var fan svårt att komma på. Jävlar lätt de har att äta. Vad är det för kalorier de här? Jag tänker så här, framtida kalorier. Hur mycket kalorier tror du är i en bulle? Hur många gram är en bulle typ? 35 gram. Så här, 45 kalorier. 45 kalorier i en bulle?
Ja, inte det rimligt. 125. Va? Yes, men vadå, det är rimligt. Det är massa socker och skit på det. Arnold, du är jättegullig och grej nu, men alltså TB. Det är TB Arnold. Det här var fucking good times alltså. En liten jävla chicken teriyaki alltså. Den här jäveln hade jag gärna velat haft alltså. Kalle sig. Fast vet du, jag tycker Svennes är jävligt god också alltså. Jag gillar inte kaviar. Du gillar inte kaviar? Nej. Du gör inte det? Jag är en sån person. Du är en sån person. Dörren är rakt fram till höger. Ja. Okej, det är dags igen. Jag har 3 korn. Alltså, känns som att man kör en jävla så här spel typ. Jävla varmt det. Alltså är det bara jag eller? Det är sjukt varmt. Klaga inte. Nej, jag ska inte klaga. Det är 10 grader ute. Fan vad kul. 11. Okej, så på första lappen har jag dricka 3 noccos under 5 minuter. Jag har redan druckit en nocco då, så det blir 4:e noccon. Alltså det är typ farligt, men det blir skitbra. På den andra lappen så har vi swisha en polare 5000 kronor. Den var ju nice liksom. Enkel grej, men 5 lax är fucking 5 lax. Tredje lappen, bada. Alltså så här, absolut, jag sa att det var varmt precis och det är 10 grader och så vidare. Men det var ju liksom is på vattnet bara för en vecka sedan liksom. Så det är jävligt kallt i vattnet. Så jag tänker att, alltså ner och ta ett bad, ett purr i sjön. Där borta är det majs. Det var fucking godis där borta. Spring och ta ditt godis där borta, kolla. Där. Ja, du ser det. Oh no. Nej, det blir badan direkt. Det blir bada. Fuck, din jävel. Jag ska bada, din konung. Hörru du. Ni kanske undrar hur de andra hönsen ser ut, hur de mår och så vidare, så vi kan ju ropa hit dem. Jag ska ge majs till allihopa, vänta en sekund. Den här konungen lägger, jag tror det är den här som lägger de ljus gröna äggen. Jag tror det. Här. Ja, din galning, du har fått va redan. Du har fått. Ja, det tog sig på en sekund. De andra två verkar inte vilja ha någon mat. Men, så den här lägger ljus, alltså kolla. Kolla hur stor den har blivit. Den här är större än Arnold. Alltså jättefluffig. Kolla, jämför storleken på dem. Den är sjukt. Den här kallar jag för den lilla vita faktiskt. Jag har inte riktigt något namn till den. För det här är en liten version av Arnold. De är ganska lika, med lite fläckig liksom. Jag ska väl säga att det är ganska synd om den. För den blir mobbad lite grann av de andra hönsen. Det är lite stora pickar har på varandra. Eller den här blir pickad ganska mycket, så ganska synd om den. Och den är minst också, kanske därför. Men, ska vi dra och bada eller? Ja. Nu är det fucking dags att bada. Okej, hjälpa. Innan jag drar och badar så, jag visste inte, jag glömde bort det. För 2 veckor sedan sa jag till en nocco-turnering typ. Eller det är en bäst av 3, alltså i CSGO, vi lirar deras portal. Vi ska köra, det är då nocco, svenska nocco-ambassadörer mot finska nocco-ambassadörer ska möta varandra i en best of 3 som streamas på Twitch i CSGO. Så jag sitter där med Hiton och grabbarna och ska gibba nu. Så vi får se hur det här går. Vi ska hoppa in i Nuken nu, så jag måste lira det här. Sen tar vi plurret, badet. Så vi får se om vi vinner. Det är, oh, fy fan, det här kommer, alltså det är Nuke. Inte nice kart alltså. I lobby, eller i hatt menar jag. Hello man. Gega allihopa. Gamet över. Vi vann. Shit, det tog tid alltså. Det var en bäst av 3, men vi vann 2-0. Så det är jävligt nice. Nu drar vi och badar. Let's go. Man skulle eller riktigt kunna tro att det är sommar. Alltså jag glider runt så här året runt. Just den här grejen hejtar folk på. Fast det är några som tycker jag är konung för att jag glider runt så här. Badbyxor under, handduk är här. Vi behöver inte ha så mycket mer. Jag var lite orolig för att det är is på vattnet. Men jag ser en svan simma runt där. Det borde vara safe så känner jag. Och skulle det vara is, då bara knacka sönder den. Vad fan är grejen? Jag badar ju i vattnet. Minst en gång varje vinter. Nu är det inte vinter, eller är det mars vinter? Nej, det är inte. Jo, det är det. Det kanske är. Det är vår. Det här är inte vår. Här har man hoppat i många gånger. Du vet, man sitter i bastun här. På vintern, vinter som sommar. Och så bara hoppar man rätt ner i plurret här. Kliver upp för stegen. Och sen är det good to go. Här är ingen is. Här är skitbra. Det är jättevarmt och skönt ut. Jävlar det, nu vart jag lite så här. Ska jag verkligen göra det här? Alltså fuck vad nice. Borde jag känna först, jag vet vad det är jag... Nej, typ inte. Du tycker jag inte borde känna? Det tycker jag inte, för då hade du tagit en kvart extra. Jag kommer göra det ändå. Jag måste veta. Nej. Jag kommer få en sån jävla chock.
Nej, vi tror att calves blir mindre av att känna på vatten. Åh, oh, helvete. Solen ligger på nu, det ser så jävla nice ut säkert, men det är inte det. All right, ja, vi kör. Bananbrallorna är på. Kolla, det sitter ju ankor där. Ska jag hälsa på dem. Arnolds polare. Nej, stick inte kingen. Ja, okej. Okay. All right, ja, men nu kör vi det. Nu gör vi det. Let's go. Det var länge sedan alltså. Men var det senast? Länge sedan. Det var fan det, va? Oh. Det var någon bastu med Balboa typ. Ja, oh, höstas typ. Nej, ja, för ett och ett halvt år sedan typ. Eller? Nej. Nej. Tre, två, ett. Va! Vilken jävla gång. Jag kan inte andas. Nej, det var ganska skönt faktiskt. Det var ganska uppfriskande. Jag tycker fan... Ni som kollar borde börja med det här. Kör ett morgonbad. Vi har en polare. Kör till Ali. Han badade 04.30 varje morgon med sina polare. De satt i vattnet med mössa på sig. Hur länge då? Då är det 5 minuter eller? Jag vet inte. 20 kanske. 20 minuter? Mm. Ja, de satt där. Alltså vinter. Bara vintertid. Höst, vinter och vår. Lade upp på Instagram varje morgon, 04.30, satt där. Just det, 5 AM club heter det. Ja, 5 AM club, okej, så 05, sorry, my bad. De mådde dunder, så det är någonting jag kommer börja med varje dag, tror jag. Okej, nu är det right. Nu var det inte så jävla jobbigt. Jag glömde. Jag ska vara helt ärlig, alltså efter den där CS-matchen och grejer, det tog så jävla tid. Så nu är det fan dags för lunch, jag är jävligt hungrig. Så jag tänker att vi, Arno får bestämma var det blir för käk också. Vart det ganska... Ja, vad var det? Alltså jag har käkat kanelbullar då. Alltså Lerit, jag känner det. Alltså kroppen behöver bättre käk. Bara från ingenstans här nu. Lerit nu. Fan vad sugen jag blev på att skaffa en vattenskoter i det sommaren. Eller hur? Jag har snackat om det så jävla mycket innan. Vilken vattenskoter ska man ha? Kan inte ni kommentera? Men du måste ta kortet nu. Oh my god! Körkort. Ja. Hur är det jobbigt att köra kort för? Jag tror inte det. Alltså det där är, tänk att det finns poliser på vattnet. Det är det sjukaste, när jag åkte snöskoter i Åre. Då sa han det, han åkte med. Ibland kommer det poliser på snöskoter och stannar på. Du, de har så här, alltså trafikregler, alltså på riktigt. Så här stoppskylt och grejer, måste stanna. Och ibland åker de poliserna med helikopter och kollar ner på alla snöskoter så att inte folk är för galna helt enkelt. Men ärligt talat, ni som åker mycket snöskoter och kollar på det, skriv jättegärna, någon kommentera. Någon har snöskoter, vattenskoter menar jag, förlåt. Så kanske det eller inte blir den till sommaren. Jag bor ju ganska nära vattnet där, så det är fan... Vi har ju en brygga allt möjligt. Kanske man kan passa på att köra lite King Kong liksom. Jag har fucking badat. Aha, alltså har du fucking badat? Jag har badat. Ja, tjena. Får vi åka med det eller? Ja, men hoppa in. Sådär då, Cornelis Taxi Service. Åh, thank you very much. Tror du Swish eller? Eller kontant? Alltså om du har en påse på dig så. Jag har en påse. Ja. De här jävlarna har ju tydligen käkat upp den andra majsburken redan, så nu får jag öppna en ny här. Jag vet inte ens vart vi har en sån jävla öppnare. Ah, det är bra. Vart fan är alltså det här är så jävla dumt. Jag ska beställa käk. Yes. Och du vet, jag har fått massa nya Fedora grejer så eller restauranger som kör ut hit. Okej. Okay. Så vi har indisk. Jag käkar indiskt, ja. Det har jag drivit. Ja, du gjorde det? Ja. Alltså, det där vi käkade förut. Är det där? Ja, jag käkade det. Det är inte bra alltså. Alltså ja. Det är inte så bra. Vet du hur jävla dyrt det var? Alltså, det var är det dyrt? Det var mycket dyrare än senaste gången. Oh, men indiskt. Inflation, absolut. Inflation. Absolut. Vi fattar vad ni gör. Sushi finns också. Bra. Vet inte vilket ställe det är heller. Spännande. Och sen har vi pizza. Den är jävligt tråkig. Jag känner ju typ sushi har varit mest nice tror jag. Indiskt. Ah, Jag vet inte. Lägst. Ja, jag tror också det. Men vi kliver ut och letar efter hönorna. Ett korn på varje. Så simpelt är det. Måste locka hit dem. Jag tänker att vi kommer köra en annan höna nu. Så vi har ju lite olika här. 4 stycken här. Nu ska du få välja vad jag ska äta. Det kan vara indisk, det kan vara pizza. Alltså en pirre, du vet, pirre. Eller så kan det vara sushi. Okej? Okay. Deal. Nej, inte Arnold. Nej, men Arnold. Nej, bort. Ni två, bort. Okej. Okay. Motiver? Nej, här! Nej, men vad gör de? Varför? Hallå, här!
Vad händer? Hon kommer ju ta den närmsta. Vad händer nu? Nej! Åh nej! Åh nej! Vad händer? Åh nej, nu kommer Arnold. Nu kommer Arnold. Alltså det har varit ju fail. De två, de här två. Den där fick ingenting, eller hur? Den fick ingenting. Nej men stackaren. Vad gör vi nu? Blir det sushi eller? Det blir sushi. Jag är ändå taggad på sushi. Jag har aldrig beställt den från den här sushi-sängen innan. Så vi drar in och beställer. Är du sugen på lite käk? Alltså jag kan ta... Du kan ta några bitar. Jag kan ta någon roll liksom. Ja, vad men... tycker du? Vad ska du ha? Jag funderar på att köra 20 bitar såhär. Fyra laxar, två grillad lax, två räka, tonfisk, makrill, laxröra, tofu, crabfish, bläckfisk och sex rullar. Åtta laxar i en laxask. Vi kör 30 bites. Vem fan ligger till sallad? Vem fan ligger till sallad för 20 spänn? Riktiga kaniner. Jag har ingen aning. Okej, vi lägger här i varukorgen bara. Bam, sherry badam dam, come straight from the gara. You know you got a Halloween i Sydafrika. Dala, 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 dala. Jag beställer till hela familjen här nu. Vi är uppe på 609 Swedish Riksdales. Okej, maten borde vara här om en halvtimme då. Det är min jävla. Vet du om det här är bra? Det här såg inte kingen ut. Det här såg... Åh nej mannen, det här såg inte så bra ut. Jag har käkat det flera gånger. Är det bra? Helt decent. Okej, men vi har beställt lite käk nu. Lite zuri. Korre by the way, Cornelius. Fan vad kul. Vi ska dra och vi ska gymma sen. Yes. Och vi har lite lappar för det också. Han är här med maten, men han verkar inte hitta rätt. Han åkte upp dit först. Thank you for tuning in tonight. Det här är i samarbete med NordVPN. Tack så mycket för det. Välkomna hit allesammans. NordVPN, vad är det? Jag snackade om det tidigare i ett klipp och det är en VPN helt enkelt. Och om du vill känna dig säkrare när du surfar på internet, din integritet och dina personuppgifter så att det inte läggs ut till massa skumma läskiga människor, se till att använda en VPN. Helt ärligt, jag har använt en VPN. Faktiskt NordVPN, fun fact, i 2 år. Jag kommer inte ihåg exakt nu hur länge jag använt det, men jag tror det är 2 år. Jag använder det fortfarande idag. Jag tycker det är riktigt bra. Väldigt simpelt att använda. Man behöver inte alls vara kunnig. Oftast när man hör liksom ordet VPN, då tänker man att det där är någon... Det är bara folk som är duktiga som använder det. Absolut inte. NordVPN i alla fall, tro mig, alla kan använda det. Och du kan också ha det i telefonen, så det är inte bara till för datorn. Jag har det i min telefon också, skitsmidigt. De har en app som man laddar ner. Så fungerar den väldigt enkelt. Trycker bara på vilket land du vill sätta dig i helt enkelt. Och så helt plötsligt, då är du där. Som du som kollar på det här klippet just nu, surfar väldigt mycket på internet. Både telefon och på dator. Och känner dig ibland, nej jag är inte safe på internet. Skaffa en VPN, för just nu har NordVPN, som jag sa innan, ett 10-års jubileum. De fyller 10 år, så de har ett väldigt bra erbjudande just nu. Om du använder min länk i beskrivningen, nordvpn.com/sampe. Eller så skriver du in koden bara, sampe, när du väl ska köpa din VPN helt enkelt. Då får du en 2-årsplan plus en månad gratis och en gåva på köpet. Det är helt riskfritt och de har även en 30 dagars pengarna tillbaka garanti. Så om du har använt det här i några dagar, några vecka eller 30 dagar och känner att nej, jag behöver inte ha det här, det var ingenting för mig, då kan du få alla pengar tillbaka som du har lagt ut för det här. Så känn dig inte liksom fast, om du förstår vad jag menar. Så det är väldigt bra. Det ska man ha en stor tumme upp för. Och det där är inte bra. Tack till NordVPN som sponsrar den här videon. Nu rullar vi vidare och kollar vad Arnold och company väljer att jag ska göra på den här dagen. Rulla vidare. Här har vi det. En jävla massa bitar. Men jag har ännu mer mat där nere också. Jag ska kolla vad den här sushin går för. Jag är ingen sushi-expert. Jag äter ju min gaffel till och med. Det säger väl en hel del. Oj, oj, oj. Hej. Nu är jag tillbaka. Ja, han är tillbaka. Hej. Snicksam, säger jag. Lång historia kort. Fick byta bil. Pyspunka. Ja. Inte så jättekul. Det är fan inte nice. Du vill käka det där nere. Ja, var är lådan? Va? Var det lådan? Nu ligger allt möjligt här. Ja, jävlar. Jo, men det här var okej. Alltså, det vill jag ändå säga. Det var okej. Jag vet inte, det sitter riktiga sushi-experter här nu. Det är en fråga till er. Är det här bra sushi? Eller är det här
dåligt. Jag vet inte riktigt. Vad skulle du säga? Alltså jag konsumerar mycket sushi. Jag säger det där är bra sushi. Alltså. Ja, det är det. Du sa att det var så där. Jag har ju lite roligare rullar än vad du fick. Ja, vi kanske kan trade lite om du vill. Jag bara kastar in. Ingen stress, men de där ser bra. Kolla på den där rackan. Den där ser skitlöskig. Den där är skitgod. Och du köper pinnar. Ja, nej men kolla. Jag är liksom... Du är en pinne. Jag är en pinne liksom. Vad är det här? Vad är det för något? Bläckfisk. Bläckfisk! Okej, okay, jag kör bläckfisken här nu. Ja, du gör det alltså? Ja. Nej. Det är inte din grej alltså. Nej, det är som att äta en gummisnodd liksom. Ja, det är det. Det är ju det, alltså seriöst. En fiskegummisnodd liksom. Ja, inte riktigt min grej. Jag förrar högreven liksom. Kossan. När kommer Oliver-videon? Om jag får fråga det då. Alltså den frågan. Den får du hela tiden. Hela tiden. När kommer videon med Oliver Forslin? Nu är grejen. Den här videon ligger uppe. Så kommer det komma. Om typ en vecka efter den här videon. En jävligt mycket bättre video. Där Oliver kommer vara med i videon. Hela videon kommer inte handla om, alltså, om honom. Att vi gillar med han. Men, och det kommer bli fett som fan. Det är big things. Det kommer bli asfett. Och jag tror inte bara det är Oliver som kommer med. Jag vet inte än vad som kommer hända. För jag har inte gjort det än liksom. Men vad jag tror. Och det som är planerat så kommer det bli jävligt nice. För den video som vi filmade i december med Oliver, den blev inte så bra. Jag ska väl säga att den blev inte så bra. Vi gymmade, vi körde bröst, vi käkade bap och snackade lite om allt möjligt liksom. Men den var inte så bra, väldigt kort och det känns så här. Jag vet inte. Du kan göra bättre sen. Ja, det går att göra bättre, det går att göra bättre, så är det. Var den lilla vita hönan. Tack som fan för du valde sushi, för det var trevligt. Jag var inte sugen på pizza. Och indiskt, det vill jag inte ens gå in på. Nej. Det vill jag verkligen inte gå in på. Och jag vet vilken indiesäsong det är. Vi käkade det för typ ett år sedan. Det finns en video på det också. Ja, det finns fan en video. Den här klippte vi grejer såhär. Alltså, det var toa besök. Det går inte. Självklart ska vi då träna. Frågan är bara vad vi ska köra på gymmet. Är det arms? Är det rygg? Eller är det ben? Men ska vi helt ärligt så vill jag jättegärna köra rygg. Det hade varit riktigt nice. För jag körde... Tjena kingen! Nu tog du mitt majs där. Jag körde faktiskt ben på gymmet bara för 4 dagar sedan. Så det har varit nice med rygg. Det har varit jävligt nice. Vi har lappar här. Vi har ben. Vi har armar och vi har rygg. Du, alltså, vad skitig du är. Vad har du gjort? Så vi ska försöka få bort Arnold härifrån. Arnold, kom hit. Nej. Kom här. Du får ett majskorn där. Så. Och sen springer vi hit. Snabbt som fan. Majs. Vad väljer du? Jag såg att du valde ben där, men vi kommer köra en omgång till där, för du var för snabb, kom. Kom hit. Det då hjälper mig här nu. Då har du 3 majs. Ja. Här har du 0. Så länge distraherar jag kringen här. Aj. Nej, alltså. Oj, nu kör jag 2 runder där, det blir ben båda gångerna. Varför går du alltid till den vänstra? Jag måste ju ändra taktik. Din dåre. Varför går du alltid till den vänstra? Okej, vi kommer köra ben på gymmet. Jag kommer köra med Corey sen. Det kommer bli jävligt nice. Jag har fortfarande träningsverk i ben på riktigt. Så vi får se hur det blir. Arnold, tack. Alltså du om någon skulle ju behöva köra legs, Arnold. Alltså kolla de här legsen. Är de där? De där. Kolla på de där. Vilka jävla stockar du har. Alltså, folk brukar säga det. Jag också har chicken legs. Det är kanske lika bra att jag kör ben. Jag har faktiskt en liten surprise nu till alla höns här. För Arnold, det är ändå ett stort tack för att du har varit med och ställt upp den här videon och varit lite konung. Så jag ska hämta de andra hönsen. De har gjort en... Kolla in här. Tjena, konungar. Kom hit. Här har vi goodies. Okej. Okay. Jag vet att det är måndag idag. Där är liksom där är godis från. Är ni redo? Kolla, nu blir det krig. Nu blir det krig. Snapserier. Ja, den där skålen är ju tom om några sekunder som vi ser där. Det går väldigt fort. Jag fattar inte hur gott det kan vara med majs. Hur gott kan det vara med majs liksom? What the fuck bro? Ja, där var den slut. Jag hoppas ni gillade. Du har inte valt någonting jag ska göra då, kingen. Det kanske får bli nästa episod. Är du då på det? Hoppa ner. 3, 2, 1. Den här är jättefeg. Alltså jättefeg av sig. Den vågar inte hoppa. Ja, där.
Okej. Ja, den vågar flyga nu till och med. Okej, jag kommer ska då köra benarna på gymmet. Nu jävlar kör vi igång. Så vi ska köra legs helt enkelt. Jag har redan kört legs den här veckan. Så det blir andra benpasset för mig. Har du kört ben den här veckan? Ja, då har jag faktiskt. Nej, du har det? Jo, det har jag. Jag körde typ tisdags tror jag. Ja, det är fan stadigt. Ja, så det är stadigt. Så det blir legs igen då helt enkelt. Så den tackar man och bockar för. Jag hade egentligen velat köra rygg typ. Men så blev det inte. Det är faktiskt du som får styra dagens benpass. Nej. Jo, faktiskt. Nej. Jo. Link down below. Yeah. Vi är på ett annat gym, vi brukar inte träna på det här gymmet. Grejen med det här Nordic Wellness är att de har en hackskor. Det är den enda anledningen till varför jag och Meles åker dit just nu. För hackskott är en jävligt bra benövning. Skott är också bra, vanliga skott. Men det är så där. Och jag läste era kommentarer, jag ser det. Samuel, du kör aldrig ben på gymmet. När fan kan du visa när du kör ben på gymmet? Det händer idag. Idag händer det. Jag tror senaste gången jag gjorde det på YouTube. 3 år sedan, 4 kanske. I don't know. För länge. Det är för länge sedan. Så här, jag kör ben en gång i veckan. Jag gör faktiskt det. Ben är inte min starka sida. Det är så här, det är klart att inte liksom flexa benen liksom. Men jag ska lägga in mig benen. Kanske börja lägga in 2 pass i veckan. Vad vet jag. Speciellt vaderna. Alltså mina vader och typ hönsens jävla ben. Ser du någon skillnad liksom? Jag gör typ inte det. Nej, men inte jag heller. Så jag fattar ju vad du menar liksom. Så vader får jag fan lägga in typ 4 gånger veck. Nej, men ser du nice. Så det är längs en söndag kväll. Vi är taggade. Cornelius har en YouTube-kanal. Link in the fucking bio. Ni kan den, jag kan den, oavsett om den är bulk eller döp. Gang, but I do not bang, boy, you cannot hang with us. I just get packs and racks, you cannot relate to us. All of my ops is dead, I'm good at the top, you best not play with us. I don't fuck with the demons, they always inside of my head, so I hang in an angel butt. My money keeps touching. Problemet är att det är en sten i skolan här. Alltid. Här är den. Det är den här vi ska köra idag. Grejen är, jag kör aldrig heller hackspots riktigt. Men nu har Samuel hypat här som fan. Så ni får en snabb review av mig sen, tänker jag. Jag körde exakt den här i tisdags när jag körde ben. Ja, men nice. Den var skön. Ja, den var jävla bra. Så vi tänker att vi börjar med det här nu. Jamming up, he gave up on a lick, he was choking up. What you scared for? And my suit is caught up, I'm like tenfold. Get no fuck by the out, cause they been gone. Did the dash on the jacks, yeah, I been gone. New kicks in the whip, yeah, I been on. And I hit the body like a pinati. I been dropping body, should have said sorry. Hanging this bitch going crazy like kamikaze. Me and my 20 pull up, caught a new body. Oh, you wanted it, then you should have said something. Been with my gang, cause we gon' get a move on. I'm too expensive, you shopping with Groupon. It's finna be a good day, cause I'm in the field with gang, but I do not bang. Boy, you cannot hang with us. I just get packs and racks, you cannot relate to us. All of my ops is dead, I'm good at the top, you best not play with us. I don't fuck with the demons, they always inside of my head, so I hang in it. Man kommer jävligt djupt med den här. Ja, det är det. Det är det som jag tror är jävligt bra med den här. Kör! Ja. Det är bra, det är bra. Skakig. Ja, vi höjer riktigt lite. Men inte för mycket tror jag inte. Nej, alltså det här kändes bra tyckte jag. Jag kommer nog höja lite, men jag kommer, nu är det 2,25 på. Men utan de här så är det också vikt, förstår du vad jag menar? Ja, nej, men exakt. Av att vara skottad liksom. Så, men jag tycker jag kommer att spela på en 10 varje sida till. Ja, nej alltså det räcker alltså. Ja. Alltså du kommer inte köra, kan du köra tungt då? Nej. Nej, vi rappar och kör. Jag körde ganska tungt med mitt förra ben passade verkligen. Så det var bra. If every day is so mundane, it's a thought I can't shake off. It's a special place for. Hur kändes det? Det där kändes bättre, tyckte jag. Gör det. Det är inte lika djupt, men alltså om du vill träna hamstrings och götten alltså. Aj. Det var bra. I'll still call you baby. If I can't get a grip, I'm sick of walking backwards. I live this
tror nästan jag föredrar och kör som jag körde första. Första? Ja, det är jobbigare. Men här. Jag tror du känner. Ja, det är på något sätt jobbigare. Jag känner mer. Jag har ju så många roliga namn, men leg extensions brukar jag utgå ifrån. All right, vi hoppar över till den här racken nu. Yes, sir. Det är quads. Ja, men precis. Främre lår liksom. Bästa muskeln, snyggaste muskeln. Vad säger du? Det här är den snyggaste muskeln. Den där. Kolla mina. Chicken legs. Kolla här. Mina kycklingklubbor. I just need some reassurance. Take my hand when I fall down. Cause I'd rather hear lies instead of falling to the ground. Baby, tell me all your lies. I just wanna feel right. I don't wanna be a failure. Tell me that I'm special. Tell me I'm not crazy even when I drive you mad. Cause when I'm down, can you give me your heart that I need, baby? Can you be my one and only claw machine? I said you the one that I need, shawty. Nej. Det verkar så bra. Ja, nej, det här smärtan är, den är hemsk. Alltså den är hemsk. Att man drar hit frivilligt och bara yes, det är benet då. Alltså what the fuck. Det var fan inte frivilligt. Jävla hanan alltså. Så bara. Nice leg bro. Tja, vad är din fråga? Min fråga är när det kommer till hamstrings. Eller bakre lår. När du kommer tillbaka i lår. Vilken gillar du liksom? Det finns många roliga övningar. Det finns tre grejer. Det här är en av dem. Och då är det alltså sparka. Man står upp. Exakt. Alltså det är maskin, bakom. Det är den här. Ja, den är jävligt fan. Sen finns den också. Där jag kan hålla i vikter. Jag brukar hålla i hantlar. Håller ut två stycken liksom. Och så den här. Den är bra. Den är jävligt fan. Eller så har vi den när du bara ligger ner på mage. Och kör upp båda benen på en sån här platta, fattar du? Mindre bra, tycker jag. Den är rätt skön, det är ganska svårt att inte få kontakt igen. Men jag skulle säga att den här träffar bäst. Ja. Har du en sån här på ett gym, kör den. Det här är lite som att köra bicep curls. Ja. Fast med låret liksom. Om du kommer bak så ser du. That I don't wanna lose it. I guess that's why I always fuck up and make excuses, baby. I don't wanna be a failure. Tell me that I'm special. Tell me I'm not crazy even when I drive you mad. Cause when I'm down, can you give me your heart that I need, baby? Can you be my one and only claw machine? I said you the one that I need. I said you got me begging on my knees. Cause when I'm down, can you give me your heart that I need, baby? Can you be my one and only claw machine? Yeah, tell me how to get your lines up on my head. Yeah, nowadays I don't feel I'm feeling dead. What you say? Yeah. Tell me that you let me give me one more chance. I think you should give me at least one last dance. Get my pocket filled with bands and expand. Yeah, I'll show you the way, little baby, just give me your hand. All the nights I was cold, it was way back then. All the nights on my own, now I found my friend. Yeah, this won't end, everlasting. Yeah, love my past. Nu kommer till det här sista momentet. Badet. Vader. Du kör vader. Det är en stående vadpress. Jag föredrar stående framför sittandes vadpress. Vad tycker ni är bäst? Jag har ingen aning. Skriv. Jag tycker absolut stående. Ja, jag tycker också stående. 100%. På något sätt, alltså sätt så känns det som att man kan squeeza muskeln mer. Mycket mer. Men det kanske är samma om man sitter. Jag vet inte riktigt. Jag är ingen vadexpert. Verkligen inte. Det är nog den muskeln som jag vet. Life is brief, don't let that get you down. Don't let that get you down. It's all gonna go away soon, but there ain't news to you. Why you so upset about it? Life is brief, don't let that get you down. Don't let that get you down. It's all gonna go away soon, but there ain't news to you. Why you so upset about it?
Seam loss, love drop, long days gone nights. Life pretty heavy, don't you let it stretch your posture. Close your eyes and you might miss it. The first steps, the funeral processions. Bygones is far gone, my dead dad is on one. I ate a bunch of bad decisions. Don't look before you leave, just jump before the moment is gone. You drift off into what it was. Can't hold on, let it go, let it fall. Bra pass, alltså helt ärligt, var bra. Jag har haft bättre benpass, jag ska inte ljuga. Men det känns ändå bra, det känns som fan i benen. Skönt att vaderna och så vidare. Så det är bra, vi körde typ 4 sets på allting idag, för er som undrar. Så det är bra som fan. Fan vad hänt här? Är det smuts eller vad är det? Är det tuggummi här? Det är för fan tuggummi va? Eller vad är det? Ja. Eller fågelskit där, vit där. Pilla på det. Jag vill inte pilla på det, jag precis tvättat händerna med tvål och vatten och handsprit. Så det tänker jag inte göra. Nu har morsan bakat en äppelpaj och jättegod vaniljsås. Och jag vill jättegärna äta den. Ett problem, det är att Arnold och company ligger och sover. Hönsen slaggar liksom. Klockan är 8 på kvällen nu. Så man kan inte fråga dem om lov, men jag tänker liksom, de ligger och slaggar. Kommer de märka om vi tar en bit kaka liksom, utan att fråga dem? Alltså de kanske känner lukten sen liksom. De kan få lite smulor imorgon. Ja. Men jag tycker vi drar hem och käkar lite äppelpaj av morsan alltså. Hon vill att vi skulle göra det. Det låter bra. Se samma. Alltså grejen är, det är det här klassiska. Trappor efter lägg dig. Och Samuel har ju de längsta trapporna i hela Europa. Kolla på mig. Lugnt så här. Vadå lång? Är det mycket eller? Men, är det mycket trappor? Killer. Idag var de killer i alla fall. De var fan jävligt tuffa. Men nu blir en bit paj faktiskt tycker jag. Välkommen till... Welcome to my crib, bro. Du bad om en protein shake här eller? Ja, en protein shake. Vet du vad, jag löser trickingen. Ja, vad är du sugen på? Är du lite av en pärongrabb? Är du lite... Nej, vet du vad jag ska ge till dig? Vad? Stanna här. Oh, nej. Det här är isolat. Vasslisolat. Finns det någon annan slags vassle då? Grejen är... Ja. Oh, shit, det kör fel. Ja, men jag har ingen, du måste inte med skopa längre. Det är viktigt med de här 30 minuter. Ja just det, 30 minuter som Joppe sketch. Ja, hejdå. Tja, tjena tjena. Så jävla vettigt. Joppe, kan du snälla göra mer sketcher på Instagram? Vi älskar dem. Då äppelpaj. Känner att det luktar gott som fan förut. Oh, oh jäklar. Det här ser ju ruggigt nice ut. Då vi skär väl upp en bit till herrarna här. Great mate. Så mikrar vi med här. Efter en sån här jobbig dag på gymmet liksom, så är det jättegott att sänka ner med en shake. Nu har vi lite vanilj här. Alltså vilken jävla bulkdag. Alltså tror inte att jag äter samdagarna. Alltså verkligen, det gör jag faktiskt inte. Det är helt stört. Kong är du. Kong är jag alltså. Tänk en svensk varm sommardag. Och lite äppelpaj. Ja, man får. Och en protein shake på det. Ja. Oh. Nej, det här är ju... Fuck vanlig mat. Det här är ju the way. Det här är... This is the way. Alltså det här är ju svårslaget. Alltså, nej, jag vet inte vad som är godare. Ja, nej men alltså välkom. Tack för kakan. Men vi tar en proteinshake också bara för att säkert säga att vi får i all protein vi behöver. Vi har ändå kört stockar. Så sänk den här. You're doing fine.